No puoris puoris oabat ja veljat, kosse ja kere skolta litje. Mun nama on Stefan Mikaelsson ja lev outol mors sametikki elos lavte kotti. Porre parko pieiver. Idag är en bra arbetsdag och jag heter Stefan Mikaelsson och är näringsnämndens ordförande i Sametinget. Och just samisk mat är ju oerhört viktigt, eller urfolkens mat är oerhört viktig för urfolken. Och alla urfolk strävar efter att efterstå och bära och utöva. Det är ju matsuveränitet, rätten att kontrollera sin egen matproduktion. Och inte bara idag och imorgon utan för 100 år eller ännu längre tid. Och tyvärr så är det ju på få ställen man lyckas det, men det är alltså målet. Att eftersträva en matsuveränitet. Och Sametinget arbetar då med att synliggöra den samiska matproduktionen och matkulturen på olika sätt. Och Sveriges regering har vänligt nog gett Sametinget särskilda ekonomiska medel för detta. Så jag tackar då Sveriges regering med anledning av det här. Och den samiska matkulturen utmärks av naturliga sångsvariationer och styrs av den periodvisa tillgången till exempel ren, älg, fisk, fågel, småvilt, bär, örter och växter. En balanserad näringslivsutveckling sker genom småskaliga, ekologiskt och socialt hållbara lösningar. Så att det innebär att om ett företag går i konkurs så drabbas det en hel kommun. Det är precis det motsatta till hur Sverige har valt att bedriva sina ekonomiska lösningar. Iakttagande av biologisk mångfald, lokal förvaltning av naturresurser och ansvarsfull konsumtion. För världens urfolk har lång tid strävat efter att leva på traditionellt sätt och att inte konsumera på bekostnad av andra. Och 2010 så kunde FNs permanenta forum redovisa statistik för statusen för världens urfolk. Om man är 5% av befolkningen så en tredjedel av gruppen extremt hungriga och extremt fattiga. Samerna tillhör tack och lov inte den gruppen, men om vi konsumerar så sker det på bekostnad av de som av våra bröder och systrar i andra delar av världen. För det är ju så den globala ekonomin är. Och för att stärka den här samiska matkulturens ställning så är det väldigt viktigt att vi har en revitalisering av samisk matkultur så att den både kan bevaras och utvecklas för framtiden. En mycket viktig grund till matens goda kvalitet är en ren natur och en livskraftig och hållbar samisk livsmiljö. Och jag var på ett möte i anslutning till riksdagen för ett par veckor sedan och då sa man, varför är det så mycket konflikter? Och det jag hörde att de sa, varför är det så mycket konflikter där det är samer? Och det är ju just utav den anledningen att vi har möjligheter att agera och påverka och vi vill behålla vår livskraftiga och hållbara samiska livsmiljö. Och det får man inte om industrialiseringen får fortsätta som den har gjort hittills. Sametinget har utvecklat ett program för traditionell kunskap, Arbidjehto, och vi tänker naturligtvis använda det i vägledande utveckling av samisk mat. Och det är då en kunskap som bygger på traditionell kunskap. Och precis som jag sa så ska makten över matproduktionen och var man producerar maten behållas av folket självt. Och jag bor ju i en älvdal där 17 kilometer av älvfåran är torrlagd. Och där moderna miljö- och vattenmål inte ska genomföras. Så att jag brinner lite grann just för att behålla makten över matproduktionen och matsuveräniteten. Och vi har även då det levande livsmiljöprogrammet Elinpiras som vi måste använda oss av och se till att vi själva inte förstör och föröder våra marker och vatten på lång sikt. Det kan se ut som att kortsiktigt så fungerar allt bra, men på lång sikt så bidrar vi till en förstöring och försurning av våra marker. Och klimatförändringen slår ju överallt och den slår dubbelt så hårt i Arktis, eller kanske mer än dubbelt så hårt jämfört med landet i övrigt. I Norrbottens län som jag kommer från så lär det ju vara så att mindre än 30% av den mat man äter
produceras i Norrbotten. Och då kylbilarna slutar komma från Umeå, Sundsvall och Stockholm, då blir många i Norrbottens län hungriga. Och därför är det särskilt viktigt att vi ser till att öka matproduktionen, precis som sades här i inledningen. Matproduktionen måste ökas och den uthålliga matproduktionen speciellt. Och i den samiska natursynen så ses just där den samiska matversionen i uttryck i varsamma relationer mellan människor, natur och djur. Det här ska inte vara någon stor, skalig, rationell och mycket lönsam djurproduktion, produktion av slaktkroppar, utan det är ju bärande och utövande av en kultur som man måste ha helt andra ansvar och försiktighetsprinciper. Och det som också ingår i ett samhälle är ju inte bara att producera mat, utan vi måste också ha med oss jämställdhet. Och det ska inte vara den jämställdhet som Sveriges riksdag eller EU-parlamentet eller USA och Kanada beslutar om, utan det måste vara urfolkens jämställdhet. Så att jämställda män och kvinnor på lika nivå kan forma det samhälle som vi vill ha. Och Sametinget har ju misslyckats ganska många gånger med olika saker, men det är bättre att ramla 30 gånger och stiga upp 31 än att ge upp. Så därför har jag lyckats fortsätta och sätta tilltro till ett system som är det bästa för mig, alltså Sametingets politiska system. Då jag pratar om Sametinget så är det nästan aldrig kansliet som jag pratar om, för jag vet för lite om det, men jag vet lite mer, eller ganska mycket mer, om det politiska systemet. Så för mig är Sametinget den politiska delen, fast vi har ju en väldigt duktig och kompetent kansliorganisation som gör väldigt mycket. Och det finns ju tillgängligt på webbsidan, sametinget.se. Sametinget har låtit göra en behovsanalys av samiskt matföretagande. Och den visar på en positiv utvecklingstendens med ökande antal företag som på något sätt har beröring med samisk mat. Och så föreslår då den här utredningen att man ska öka samarbetet mellan Sametinget och samiska branschorganisationer, lokala centra som Avki och Galtje och Samidrikka Servi SSR och Sami Opadorskoders för att stärka det samiska näringslivet. Jag kan tänka mig att det finns fler organisationer som man ska inkludera här, men det här visar ju det naturliga, och vi måste gå den vägen att vi måste samarbeta bättre. Sametinget måste samarbeta mer och bättre med samiska organisationer och enskilda näringsutövare. Och då har man uppskattat, den här utredaren, antalet verksamma företag. Och i Sápmi så finns det ungefär, enligt den utredning som vi har, 34 matförädlingsföretag, 46 turistföretag, 26 restauranger, kockar och 78 matintresserade personer som är potentiella mat- och turistföretagare. Och det här är ju inte så mycket. Fördelen är ju att det finns möjligheter att öka det här. Det finns alltså både möjligheter och behov. Det som kanske fattas är ju att vi får tillgång till nationell finansiering för att kunna öka det här, för att kunna ge startstöd till matföretagare, till de som är intresserade att våga att starta en matproduktion. Och naturligtvis rådgivning och kompetensutveckling som är formad utifrån den samiska kulturen. Och där vi då ska ha en målsättning i Sápmi. Och där ska ju organisationen och enskilda kunna påverka. Jag vet inte, jag var med på i Omliden, tror det hette. I november, 22-23 november var det, fick en inbjudan. Konstigt nog så kom den inbjudan till Sametinget om att delta i en slags workshop och om kreativa och kulturella näringar, och jag tackar ja. Just det här kallades väl exportlyftet. Tanken var ju att kunna exportera mat. Men då det gäller mats- och rent köttsproduktion så är väl det lite halvsvårt att kunna exportera, man säger, snabbmat. Och eftersom det är så liten produktion av samisk mat, så det blir mer i form av delikatesser. Och väljer man att skicka ut det till Europas miljonärer så kan man ju också ta betalt. Och det var väldigt positivt att delta i den här kreativa och kulturella näringar, exportlyftet. För det ingår ju inte bara samisk mat. All mat ska ha en historia, och den samiska historien som kan levereras till exempel med musik eller med doji eller annat, den är ju fantastisk.
Jag känner att tiden håller på att gå här lite grann. Och då kommer jag avsluta med att säga att urfolken är inte en del av problemet. Vi är en del av lösningen. Och problemen kommer att kvarstå så länge det omkringgivande samhället väljer att exkludera oss och inte ge oss möjlighet att bli involverade i en lösning. För att vi har den kunskapen och vi bedriver, har under många år, både privat, enskilt alltså, och tillsammans med andra bedriver en process för att förhindra en obegränsad utveckling av det ekonomiska industrilandskapet i norra Sverige, som på sikt kommer att medföra en accelererande klimatförändring och ytterst då större konsekvenser för oss än någonting annat. Några politiska beslut kan skaffa. Men vi är en del av lösningen och inte en del av problemet. Olokito. Tack så mycket.